är mycket språkliga analyser, det är mycket principer och det är mycket perspektiv på det stora hela och såklart väldigt samhällskonkret. Man kan i princip fortsätta jobba med vad som helst. Möjligheterna efter examen är ju nästintill oändliga. För min del så var det rätt lockade med att både ha det här väldigt strikt akademiska, att med ett väldigt, en väldigt pluggig utbildning eller vad man nu ska kalla det. Men också då att det har den här kreativa aspekten av att det finns väldigt mycket problemlösning inom juridiken. En annan sak som passar mig personligen väldigt bra också är att man på programmet bara läser i princip ett ämne i taget. Så att man har det här ämnet som man läser under ja men, 3 månaders tid kanske, eller 2 beroende på hur stor kursen är. Och sen så tentar man av det och sen börjar nästa. Det är aldrig att man har 2 olika tentor samtidigt som man ska försöka balansera i sitt schema. Så att man känner att man måste plugga båda 2 sakerna samtidigt. Utan man kan alltid fokusera på en grej i princip. Böcker, böcker, böcker. Man visste om att det var en del att läsa och sådär. Men vad jag inte var helt beredd på var väl att jag... Innan hade man ju åsikter om hur det är. Men nu har man också åsikter om varför det är så. Men det är lite spännande tycker jag. Jag var inte helt beredd på att jag skulle få den tanken också typ. Jag trodde jag visste mer än vad jag gjorde kanske. Jag kom också in via UJIKen. Det var ett väldigt bra sätt för mig att känna att det här var faktiskt någonting jag ville ge mig in på, någonting jag faktiskt ville läsa. Kursen har obegränsade med antal platser så att alla som söker har en platsgaranti. Och sen är det en salstenta i slutet av terminen och de 20 bästa får en plats på juristprogrammet i Lund. Så det är också ett väldigt bra sätt att komma in utöver de här konventionella antingen genom högskoleprovet eller genom sina betyg från gymnasiet. Det är en härlig atmosfär och juridikum ligger ju i gamla Televerket. Så att även om det inte har varit universitetslokal jättelänge så är det nog kul att gå runt i lite äldre lokaler. Och också en positiv grej är att det är en av Lunds fakulteter som ligger fortfarande i centrum. Och det är någonting ändå som är lite roligt med att det är en stor byggnad med ett torn på. Thank you.